Men tjena, välkommen till en ny video på min nya YouTube-kanal. Jag hoppas att ni har en trevlig dag där ute där, för det har vi i alla fall. Nu börjar jag snart närma sig skolor och sånt. Och det är halvtaggad som sagt på det. Det är faktiskt den 14 augusti 2022 och det är söndag. Söndagar brukar man ju ta lugnt och ja, allmänt och sånt tänker vi också ska vi göra idag faktiskt. Idag har bara en namnsdag på min idag, söndag. Så jag skickar bara iväg en namnsdagsgrattis i finalen idag då. Och den som är namnsdag är faktiskt Uno. Grattis Uno på din namnsdag. Hoppas att du får en fantastisk bra dag där ute i världen. Njut av ditt liv och ta vara på så länge du kan och sånt. Känner du som heter Uno får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till honom. Det hade varit kul om ni hade gjort det. Men jag hoppas att ni gillar videon, glöm inte att like och kommentera, prenumerera och subscribe på kanalen så hörs ni i nästa video. Hej då allihopa!